Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, 30.se, vitvaror på nätet och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. Välkomna till Bingolotto. I kväll med en hel extra bingobricka i treans bingo. Och så får ni chansen på en egen stuga på Åland. Gäster ikväll, fotbollstvillingarna Thomas och Andreas Ravelli. Och på scen blir det toner av både Creedence och av Dire Straits. Programledare Ingvar Oldsberg. Tack så mycket allihopa. Som ni märker, en hög stämning i Bingolotto-studion i Göteborg, där det alltså är direktsändning fram till klockan 20 i afton. Det här programmet, gott folk, kommer att vara ett hyllningsprogram till stora musikstjärnor. Vi kommer att återkomma lite senare till det. Men det kommer också, och är det just nu, en hyllning till en stor svensk idrottslegendar, nämligen Börje Salming, som denna dag fyller 65 år. Börje Salming, Toronto Maple Leafs och annat från Salmi utanför Kiruna. Men jag sa ju det här att det skulle vara en tribut och en hyllning till musiker och stjärnor från förr, från 70-, 80- och 90-talet. Av den anledningen är det nu en glädje för mig att presentera Tribute to Dire Straits med kapellmästaren Stefan Jonsson. Det är så bra. Tack så mycket, pojkar. Jättebra, vi får mera av dem lite senare och nu ska ni få höra mer om mig. Saknar ni mot förmodan lott till kvällens begivenheter så vill jag nu passa på att upplysa er om att det fortfarande finns möjligheter självklart. Smsa texten info till 72030 eller gå in på bingolotto.se. I sportbaren här sitter det också ett band från Mariestad. Det är Creedence Tribute. Välkomna. Det är mycket Mariestad och mycket Skellefteå. Grattis till Skellefteå som alltså gick och vann den andra matchen mot Frölunda i Skandinavium. 1-1 i matcher just nu alltså. Vi har också finalspelare här som ska spela om 2 miljoner kronor lite senare i programmet. Och då välkomnar vi Hanna Nilsson med kompisen Ulrika Gellemark. Hanna är från Lidingö. Vi återkommer till dem. Nu till kvällens första vinstchans. Det handlar om stapeln och det här är en ren kavalkad av finfina vinster. Och Björn-Åke ska nu lätta lite på förlåten. Hej på dig, Björn-Åke. Ja, han vill inte heja tillbaka. Sport och fritid, 2000 kronor. Det har vi där. Sen följer det tv, 15 000 kronor minns han. I stapeln den här aftonen. Och därefter har vi inredning 20 000 kronor. Ring 099 315 20 och alla med lott, för vi är väldigt generösa, får lov att ringa. Det sammanlagda värdet är nu uppe på 37 000 kronor. Vi ska ju ha gäster också. Nu handlar det om institutioner i svensk fotboll. Från öster till väster. Här kommer kvällens gäster, Andreas och Thomas Ravelli. Ovationerna vill aldrig ta slut. Nej, det är som när Blåvitt spelar.
Ja, det är nästan. Ja, nästa. Eller som 80-talet när Öster lirade. Då var det tufft. Ja, då var det kul. Tufft. Vet ni vad vi har gjort för er skull? Detta. Vi har tagit in ballerina och ja. Boy. Ja, scheisse. Det är inte bra. Är det favorit i det? Hur lagt ner det nu? Det funkar inte längre. Man går ju upp i vikt, vet du. Det är det som är problemet. När man äter för mycket sånt där. Eller? Men ni körde mycket med det förut. Det finns ju faktiskt. Andreas håller fortfarande på med det. Är det så? Nej, min fru har slutat köpa. Jag får inte eller äta ballerina. Det funkar inte. Nej. Och men O'boy händer att man tar lite ibland. Så du gör alltid som frun säger. Ja, exakt. Det är så här också att ni är ju lika, väldigt snarlika naturligtvis som de tvillingar ni är. Berätta om någon situation som är anmärkningsvärd. Jag vet en som jag kan hinta er lite grann. Och det är om det här passet i östra järnridån. Det var som råkade illa ut då faktiskt. Vi skulle spela en landskamp mot Tjeckoslovakien borta. På den tiden hette Tjeckoslovakien. Eller hur? Det var många år sedan. Det var väldigt svårt där, men pass var jätteviktigt. Ja. Och sen skulle vi in. Vi satt på flygplanet och plötsligt var mitt pass borta. Ja. Thomas sitter bredvid mig. Och jag visste ju att nu var Blåvitt med, Hussein och grabbarna. Att det där passet har de stulit. Så jag säger Thomas, vad gör vi nu? Jag får inte visa att jag blivit av med mitt pass. Vi visar ingenting. Ja, A-planet. Närmar oss passkontrollen. Jag gick först. Visa passet. Så Andreas bakom mig gjorde jag så här till sen. Så han tog ju passet och fick han in också. Och sen när vi kom in, du fattade vad var det gick. Det var inga problem. Nej. Och sen då, så, där väskorna kom i rullbandet där. Ja. Där kom ju Andreas pass. Ja, hade det var ju någon blåvittgubbe, Hussein eller någon. Ja. Hussein, förlåt, men jag tror det var du. Ja, men det är fantastiskt. Ja. Vad bra att ni visade hur det gick till. Ja, det är bra. Ni förstår, alla förstår med en gång hur det här gick till. Ja. Vi får ju tillfälle att prata ganska mycket och i det här programmet, och nu får ni käka lite under mellanperioden. För nu är vi framme vid en favorit för er. Nu är det nämligen ettans bingo. Okay. I ettans bingo väntar alla möjliga spännande vinster, som ny heminredning för 5 000. Ny hemelektronik för 15 000 kronor kan det bli, eller allt du behöver till köket för lika mycket. En valfri semesterresa värd 20 000 finns också. Och toppvinsten är en ny bil. En Golf Sportskombi värd 226 000 kronor. Då drar vi igång första bingo-spelet denna afton och gör det med följande kombination. Niklas, 36, 3, 6. 3, Gustav, 59, 5, 9. Olof, 73, 7, 3. Går det för dig? Ingvar, 16, 1, 6. Bertil, 12, 1, 2. Olof 70, 7, 0. Niklas 40, 4, 0. Olof 71, 7, 1. Shadrach Odhiambo i bild. En av våra stora boxare genom tiderna. Bertil 9, enkel 9. VM-brons 1982. Gustav 56, 5, 6. Bertil 14, 1, 4. Där har vi Järskens BK fotboll med Timo som säljer lotter som bara den. Olof 62, 62. Två.
Ingvar 30, 3-0. Bertil 15, 1-5. Creedence Tribute. Gustav 51, 5-1. 099, 432, 32. Niklas 45, 4-5. Ingvar 25, 2-5. Olof 66, 6-6. 099, 432, 32. Irene ska ringa vid bingo. Ingvar 19, 1-9. Här efter Gustav 54, 5-4. Niklas 37, 3-7. Vi har Ingvar 21, 2-1. Gustav 50, 5-0. Bingo! Bertil 5, enkel 5. Där sitter ju Margareta och Björn. Vi har Niklas 34, 3-4. 099, 432, 32. Och så har vi Ingvar 24, det var nära. Bingo! Vi har därefter Olof 68. Där var bingot. Tack så mycket för musiken. Jag blev rädd ett tag, jag trodde de hade gått. Men det blev rädd. Det var tyst. Ja, det var tyst ett tag. Ja. Nästa bingo får ni dra på så jag är med hela vägen. Okej. Okay. Ja. Kanske var så att du har dålig hörsel. Man hör ju. Ja, nej, jag kan vara så. 099 432 32. Chansen på lådorna. Och så vill jag påminna om stapeln där det gömmer sig många fina vinster. Så kallade stapelvaror. 099 315 20 är numret. Och nu, Björn-Åke, går vi vidare i avslöjandet och då är vi framme vid den fjärde nivån. Där är det en... åt rätt håll får det vara, vet du. Vi har en kamera för 10 000, vi har en fotobok för 1 000 och därefter har vi också... en kamera. Mat ska det vara för 5 000 kronor. Kamera 10 000, fotoboken 1 000, mat 5 000. Det sammanlagda värdet är nu uppe på 53 000. Numret att ringa 099 315 20. Ni har ju en brokig bakgrund, pojkar. Tycker du det? Ja, men jag tycker. Ravelli, ja. Det har ju rötter i andra delar av världen. Det kan vi säga, ja. Österrike och Sydtirolen kommer det här. Alltså Sydtirolen framförallt på pappas sida. Och pappa kom hit till Sverige. Ja. Pappa var läkare, kom hit 52 och tänkte stanna något år och jobba här, för Österrike under den perioden var ju ockuperat. Det blev inte ett fritt land för 1955. Nej. Så mamma kom också, hon är sjuksköterska från Österrike, och mamma lever än, och 91 år. Hej mamma! Ja, det var gulligt. Men då åkte ni runt i landet, för pappa fick ju olika läkartjänster. Ja. Mm. De åkte runt i hela Sverige och födde barn. Ja. Du, det kan vi. Vi har en Sverigekarta. Okej. Okay. Björn-Åke, kom in med den kartan. Det blir intressant att se. Ja. Där är alltså spridningen över Ravelli. Ja, precis. Då har vi längst upp i... Äldste brorsan är född i Vänersborg. Och då jobbar pappa på Resta sjukhus. På mentalsjukhuset. Det finns ju inte kvar längre. Och sen flyttar de... från Vänersborg till Umeå och sen
Kiruna och syrran födde eller Kiruna. Det står Jukkasjärvi i hennes församling. Det var väldigt Jukkasjärvi, viktigt. Det retar vi henne för. Det gillar hon inte. Och sen kommer Stefan Borsan 57, han är född i Säffle. Ja. Och sen flyttar de till Vimmerby och där kom två. Två likadana. Ja. Emil och Emil. Och det är vi som sitter här. Och sen gjorde de en gång till mamma och pappa. Alltså, föddes lillebrorsan Mikael då bodde vi i Åtvidaberg. Hur är det på släktträffarna? Det är en massa olika dialekter. Vi är för lite folk på släktträffarna. Vi är inte så många, vet du. Jag får inte en syl i vädret. Det, då är det en gång per år alltså. Ja. Hade ni ingen katt eller så? Eller? Katt, jo. Ja. Alltid funnits med en katt. Kartan, nej. Hade vi. Tack så mycket, ja. Björn-Åke. Men det var ett gammalt det var gamla kort var det. Detta är från 84, tror jag. Tack, Björn-Åke. Han är nästan på att börja ta över och prata själv. Han tror att det är hans eget program. Jaha, okej. Känns det så lite konkurrens? Ja, det känns lite grann. Lite jobbigt för dig. Ja, men det är lite jobbigt. Du är 31 minuter tidigare. Ja. Och har du varit tidigare hela resan? Alltså hela mitt liv har jag fått vänta på honom. Alltså redan när jag föddes så behagade han inte komma ut. Fick de ju använda en sugklocka innan han... Ingvar, har de också dragit ut med en sugklocka, det ser ni, va? Ja, det ser jag bäst. Eller hur? Nej, men jag har varit före Thomas i nästan allt. Alltså, i fotboll, var du före? Ja, landslaget och i Östersalag och i Blåvitt och juniorlandslag. Och gifta mig och skaffa barn och skaffa hus och bil. Bli farfar också blivit. Ja, men det ska vi inte prata om. Nej, okay. Jag har blivit farfar, fattar du det? Också först. Ja. Men det var... och han blev målvakt av en slump. Ja, men det var ju bara för att han var så dålig ute. Vet du. Han var ju helt kass ute. Ja. Högerback. Men jag kommer ju alltid lite efter Andreas. Han krattar ju manegen åt mig. Och sen gör jag ju saker lite bättre istället då. Efteråt. Så är det. Vi är ju väldigt tacksamma för att du blev målvakt. Det får jag ju säga. Aha. Och det är ju du också stolt över, tror jag. Exakt, ja. Du, nu och jag applåder där de fantastiska insatserna VM-sommaren 1994 när du räddade, vad hette han, Belodici, ja, rumänen där, ja. Ja, det är helt otroligt. Vem är det som ringer? Ja, hej, Kjell Larsson heter jag. Hej Kjell Larsson. Var finns du? Jag finns ute på Muskö i Haninge skärgård. Är det för att du bor där? Ja, jag bor där. Okej. Okay. Nu ska vi ha en låda till dig. Ettan, ja. Tvåan, trean, fyran, femman, sexan. Kjell. Ja, sex är ju ett himla bra tal. Ja, det tycker man. Vad vänder vi på det? Ja. Du, fritidsresan. Det var ett bra val. Det var ett bra val. Ja. Det räcker nu. Kom inte in för långt för att då konkurrerar du med mig. Du får inte ta för mycket uppmärksamhet. Du, A, B eller C, Kjell? Ja, jag tar B. Det är pengarna som du får med dig när du ska ut och resa. Jag vänder på B. Det är som är Bertil, ja. Ja, då har vi 5000 kronor. Det är väl bra. Ja, det är så rätt. Du, gubben, har du något favoritmål? Överallt. Maldiverna finns det med. Ja. Maldiverna är med, så du ligger där borta. Då snurrar jag två varv och så landar jag på Maldiverna. Det låter bra. Det blir några varv ytterligare. Titta. Nej. Det blev ett annat M. Det blev Mallorca istället, men det är väl bra nog, Kjell. Ja. Det är jättebra. Ha det bra, gubben. Sköt om dig. Tack för det. Tack själv. Så blev det alltså. Nu ringer det på nytt. Vem är det nu då? Det är Guldis Malm. Guldis Malm. Jaha. Guldis, det var inget vanligt namn. Nej, det är ovanligt, ja. Ja, då är ju Malm mycket, mycket vanligare. Ja, just det. Du, Finspång, då undrar jag. Det finns ju åtminstone mig veterligen två Finspång. Ett i Värmland och ett i Östergötland. Ja, det här är Östergötland. Okej, då har vi Bengt Baron, Per Arvidsson, ja. Lotta Neumann. Det är många därifrån. Ja. Och så Gundils Malm. Ja. Vad vill du ha, Guldis?
Ja, i siffran menar du där? Ja, i annat fall vet jag, i annat fall vet jag ju vad du vill ha, Guldis. Ja, vad vill jag ha då? Ja, nej men du får välja bland siffrorna. 1, 2, 3, 4, 5. En trea. En trea. Mm. Nu håller jag tummarna för dig att det blir bra här. Finspång. Det blir hemelektronik för 25 000 kronor. Ja. Hemelektroniken. Det tackar vi för. Du väljer precis vad du vill ur det här digra sortimentet. Ja, tack så mycket. Du, jättegod är du. Fint, hej så länge. Ja, hej och tack för idag. Tack så bra, tack för idag. Därmed är vi framme vid kvällens första utlåtning. Varsågoda. Träning är ju bra för alla. Här kommer ett friskvårdsbidrag i form av 3000 kronor till sport- och fritidsartiklar. Och det går till er 24 som har följande lottnummer oavsett serie. 34 702 36 485 17 387. Jo men då vet ni det med den här utlottningen. Ni får ju käka lite där borta. Börjar jag äta en utav de kakorna så är det slut sen. Mm. Ett kakmonster. Ja, ta en. Nej. Ännu fler vinster hittar vi ju i stapeln. Nu kommer Björn Åke igen för att ta över uppmärksamheten. Vi ska få se vad som gömmer sig bakom låda 7 och 8. Allt till köket hade vi där uppe på 10 000. Och Gran Canaria på 20 000. Det totala värdet är nu 83 000 kronor. Blir ni sugna på alla de här vinsterna, och det blir ni ju självklart, så ring 099 315 20. Alla med låt får ringa. Men nu ska det bli musik. Jag presenterar ju dem inledningsvis. De sitter här i sportbaren. De är också från Mariestad med omnejd. Det är ny tribute. Nu är det Creedence Tribute med Cotton Fields. About a mile from Texarkana in the mold.
Björk. Tack så hjärtligt. Tack så mycket. Det som förvånade mig lite grann här tidigare och när man har pluggat in, jag har träffat dig så många gånger också. Pontus Kåmark har sagt om dig, och det är ju en jo, han har sagt mycket. Han har sagt att du är skotträdd. Ja, det stämmer. Är du det? Ja, ja. Ja, men om någon skulle, Ingvar, om du skulle ställa dig mål en vanlig träning och någon skjuter på volley i 150 km i timmen från en meter, går du ut och gör så här då? Nej, då gör man ju så här, då är man ju intelligent. Ja. Däremot om det är match, då är det ju en annan sak. Då går man ju ut och vågar. Tur att det inte blir bandy då. Du. Bandy? Ja. Eller handboll? Ja. Ja, eller handboll ännu. Alltså en handbollsmålvakt, de är inte kloka. De går ut så här. Och får, sen får de... Nej, jag fattar inte det. Jag har gått ut väldigt många gånger så. Gör du? Ja, men inte på, under inte någon på match. Inte när du spelar fotboll. Nej. Nu ska vi ha tvåans bingo. I tvåans bingo kan du vinna inte bara mat utan också ny köksutrustning för 5 000 kronor. Du kan också vinna inredning för 10 000. Och så finns här en lyxkryssning som går till Åland. Och sist men störst, en riktigt maffig kryssning i Medelhavet värd 35 000 kronor. Här har vi tvåans bingo och då har vi inledningsvis Niklas 42. Till musik, självklart. 4-2. Var du nära sist eller? Ja. Hade du då? En. Olof 62, 6-2. Niklas 41, 4-1. Ingvar 19, 1-9. Gustav 46, 4-6. Olof 73, 7-3. Bertil 14, 1-4. Olof 67, 6-7. Gustav 60, 6-0. Ingvar 26, 2-6. Niklas 40, 4-0. Gustav 58, 5-8. 099, 4-3-2, 3-2. Vid bingo. Bertil 8, enkel 8. Bertil 6, en enkel 6a. Ingvar 24, 2-4. Olof 69, 6-9. Niklas 39, 3-9. 099, 432, 32. Gustav 54, 5-4. Vi gör det här efter Bertil 9, enkel 9. Går du pumpa? Va? Är du nära? Nej. Förra gången var det. Ingvar 29, 2-9. 099, 432, 32. Ja, det är bingo.
Aha. Olof, 66. Sexa, sexa. Så du får säga bingo då. Bingo! Yes! Niklas, 37. Trea, sjua. Niklas, 36. Trea, sexa. Noll 99 432 32 Ingvar 17 etta 7. Bingo! Bingo! Jaha. Tack så mycket musikerna, alldeles enastående tributebandet här från Mariestad. 099 432 32 och det är ju så här att det är fortfarande fyra lådor med finfina vinster kvar. Och nu kan ni även ringa in på stapeln där vi hittar vinster för 83 000 kronor. Telefonnumret där är 099 315 20. Men jag tycker att vi lägger till extra bonusvinst också. Vi skickar med 100 Sverigelotter. Nu var du blixtsnabb du. Nu står du redan beredd. Det blir ju ytterligare 2 500 kronor. Vilket betyder att vi är uppe i 85 500. Jättebra. 099 315 20. Det är ju två färgfemmor kvar så att fortsätt och ring. Och sen tycker jag ju att Guldis Malm från Finspång som fick elektroniken. Jag glömde fråga henne om hon ville ha räker. Så att vi skickar 4 kilo räker till dig Guldis. Det är du värd. Ja, pojkar, nu är ni aktuella med FC Nörd. Jajamän. Ja. Vi ska ta, och det går ju nu på televisionen. Vi ska titta på ett litet klipp inledningsvis. Gör vi ett mål så är jag jättenöjd. Så enkelt är det. 14 killar som aldrig tidigare rört en boll. Vad med bollen jag blåser här? Vad ska jag med den då? Då ska du passa kompis. Mästare inom sina områden. Totalt insnöade på allt från schack till My Little Pony. Men det är kunskaper som inte kommer hjälpa dem nu. Nu ska de formas till ett fungerande fotbollslag. Vet ni vad en bredsida är? En i det närmaste omöjlig uppgift om man inte är svensk fotbolls mest ikoniska tvillingpar. Det är charmigt som bara den. Det är väldigt charmigt. Ja. Berätta, vad är det egentligen? Det här är alltså 14 killar som är extremt intresserade av allt utom fotboll. De har aldrig rört en boll hela sitt liv. De vet inte positioner, vet inte vad inkast eller hörna eller offside är. Ingenting. Och de ska vi lära att spela fotboll. Och vi ska då möta i slutet ett riktigt duktigt allsvenskt fotbollslag. Har ni på den här korta resan, har ni sett någon förbättring? Ja, vad ska vi svara på det? Nej, och lite tycker jag nog att de blivit bättre, men framförallt så har de börjat jobba tillsammans som lag. Och det är ju lite, alltså de väldigt mycket individer, de är intresserade av sina egna saker och jobbar själv mycket. Nu jobbar de som lag. Och det är ju, och sen tycker man inte heller att vi är schyssta mot de här killarna. Vi hänger inte ut dem, vi skrattar inte åt dem, utan vi skrattar med dem alltså. Så det var ju jätteviktigt. Det var ju en kille som inte hade vågat tala om för de andra i klassen att han inte kan simma. Han var 22 år gammal. Han gör det på tv. Han berättar, jag kan inte vara med här för att jag kan inte simma. Och det är ju fantastiskt i dagens samhälle. Många som blir mobbade och så här. Ja, att man kan få vara sig själv. Alltså. Ja, det är ju jätteviktigt. Det är bra. Berättigade applåder för det. Ja. För att, absolut, grabbar. Ni var ju duktiga i simning själva när ni var. Ja, det är så att jag var jätteduktig i simning och han med. Den enda idrottsgren som jag är bättre än Thomas. Han var ju bättre med i höjdhopp och spelade tennis och ping, slog han mig alltid. Det var en idrottsgren som jag var bättre på än Thomas. Och är fortfarande. Vet ni vad det är? 50 meter bröstsim. Det får han gärna vara bättre. Hur kul är det att vara bättre än 50 meter bröstsim? Nej. Så simma har vi gjort från vi var 5 år tills vi var 9.
Så jag var riktigt duktig. Du, nej, men jag vet inte vad du är när du kom in på fotboll. Men höjdresultatet du har, är det 2,06 eller 2,06, vad är det för någonting? Som 18-årig du, faktiskt. Det är ju alldeles imponerande. Men då vägde jag 52 kilo. Nej, jag skojar med. Tack. Nej, men jag var 18 år gammal och jag skulle vara med i riksmästerskapen. Det gick upp i Kiruna faktiskt. Och då hade vi en fotbollstränare som hette Lars Laban Arnesson. Och han sa så att antingen satsar du på fotbollen eller på friidrotten. Och som tur var blev det ju fotbollen, för då hade man ju tävlat mot Patrik Sjöberg. Han hoppade i 2,42. Jajamensan, på Stockholms stadion 87. Du, nej men kanonbra, och då fick du komma upp till Kiruna också. Där har du ju släktingar. Nej, jag fick inte åka. Nej, du fick inte åka, nej. På tal om det, han hoppade i 2,06, jag hoppade 1,85. Ja. Du vet, han var alltid... Var det längdhopp det? Nej, ja... Nu ska vi tre steg var det. Ja, nu ska vi gå över på någonting helt annat. För nu blir det dags för en utlottning. En semestervecka på vackra Åland är väl inte helt fel. Nu har du hela 4 chanser att kamma hem denna vinst som är värd 20 000 kronor. Det gäller att ta något av följande serie- och lottnummer. 1571, 50 760. 1578, 17 586, 1576, 56 964, 1575, 32 561. Jo men, då vet ni det. Det var den utklottningen. 1,80 längd upp. Hör vi något här i luften som surrar? Ja, det var Barbro från Vänersborg. Ja, från Vänersborg. Det är ju bra, vackra Vänersborg vid Vänern. Och det är väl, är det Fridas vise det? Jajamän. Ja, du. Det är bra, ja. Vad sysslar du med till vardags, Barbro? Jag är pensionär, du. Ja, jag såg på en skylt här, ser du, att du heter Barbro och du är mycket välkommen. Du, ja, vill du ha ettan, tvåan, fyran eller femman? Jag tar femman. Du vet att det är 2 färgfemmor kvar? Ja. Det här kan vara en färgfemma på insidan denna femman. Och det är en färgfemma. Ja. Skojigt, Barbro! Ja. Det låter bra. Ja, då drar vi igång, vet du. Ja. Vad vill du börja med? Jag börjar med femman då. Femman? Ja. Allt i köket, 10 000. Tackar. 15. 15? Du går i den där raden så jag ska sträcka mig lite. Det är mat till 25 000. Ja. Det här är lite overkligt faktiskt, men vi tar ett. Vad sa du? Du tar ett? Ja. Är det overkligt? Ja. Och vänder vi på den? Då är det inredning 15 000. Ja. Okej. Okay. Vad ska vi ta sen då? Ja, det får vi se nu. Vi tar 13. Vi tar 13. Mitt i fältet ligger 13. Ja. Vi hoppas naturligtvis på en röd. När det blir en grön till maten, 50 000. Okay. Vi vänder på det också. Det blir mat, det blir alltid köket, det blir inredning till Vänersborg, Barbro. Har det gått nu? Ja, tack ska du ha. Det är bra, tack själv. Hej. Och nya samtal, vem har jag med mig? Hejsan, det var Karina Jansson. Sa du i förnamn? Karina. Karina, var finns du? I Vara. I Vara? Ja. Det är ju bra det. Mitt ute på Västgötaslätten. Den är bra där. Ja. Jag har varit där på jordgubbens dag någon gång. Ja, det har jag också några gånger. Då har vi kanske sett. Ja, det är möjligt. Ja. Du, det är bra det. Då såg du en annan gubbe. Ettan, tvåan, fyran. Vad vill du ha där? Fyran. Tänk om det blir en färgfemma. Tänk om det blir... Det blir hästen. Hästen ska du titta på. Okay. Titta här nu på hästen så ser du vad du kan vinna. Mm,
Hallå där och grattis till dig som vann Bingolotto hästen. Jag satt och kollade nu på startlistorna till V86 på Solvalla. Och där hittade jag min like. En stenhård häst. Lika stenhård som mig. Och det var så här. De här två senaste starterna har han bara varit helt överlägsen. Och han bara springer och springer. Startsnabb. Den här hästen kan inte förlora. Jo, du kanske funderar på vad hästen heter. Jo, han heter Hawkcliff. Och sen, jag har talat om flygande mattor, flygande holländare. I det här fallet är det en flygande finländare. Han körs av Jorma Kontio nämligen, som har vunnit över 10 000 lopp. Ja, du hörde, det är helt rätt. Över 10 000 lopp. Det är helt makalöst. Så det här kan inte gå fel. 25 000 får de hästen är tre eller sämre. 75 om man är tvåa. Och hela 125 om man vinner. Och det är klart att han vinner. Det har jag ju sagt hela dagen. Lycka till! Det är klart att man vinner, säger Lennart, och det tror vi naturligtvis. Hästen vinner 125 000 kronor. Jorma Kontio, som är 10, är det 10 000 seglar? Kan det stämma? Är det så många? Ja. Hästen Hawkcliff i alla fall. Och då hoppas vi att det där går vägen när det är dags. Det kan ju bli mycket pengar. Underbart! Är du med på telefonen? Hallå? Hallå, ja. Där är du. Är du intresserad av trav? Nej, jag kan köpa någon Harry Boy ibland. Ja. Vill du ha räker? Ja, tack gärna. Ja. Hur mycket vill du ha? Ja, hur mycket kan jag få? Älskar räker. Ja, du kan väl få ett halvt kilo eller något? Ja, tack du. Nej, det var väldigt snällt. Nu får du 3 kilo. Bra. Tack du. Tack. Ha det gott. Tack. Så hoppas vi att det ger utdelning där på så småningom på travet också. Hur är det efter det här då? Ska vi ha en utlåtning nu? Ja, då tar vi den. Nu ska vi låta ut köksattiraljer till 4 vinnare. Värdet på vinsten är 25 000 kronor och ni får välja fritt från ett stort utbud av köksprodukter. Det gäller att ha följande serie- och lottnummer. 1572, 59 956, 1578, 53 803, 1571, 35 253, 1572, 12 171. Så ligger det till. Och sen kan vi säga som de gör i andra program. Sverige, vi har ett besked. Den som vann stapeln och alla dess vinster till ett värde av 85 500 kronor är ingen mindre än Monica Thulin ifrån Skövde. Grattis till dig. Det är mycket grejer där. Förra veckan gick ju jackpotten ut då på 326 000 kronor till Gittan Flink Olsson från Jönköping. Vill du vinna den ikväll så ring 099 315 80 och alla med lott får ringa. Vi startar om den på 250 000 så får vi se vad den slutar på lite senare. Det om det, men nu ska vi ju ha lite musik igen. Och även om det nu blir ett så kallat tribute band och det här gänget har fokus även den här gången och även den här gången har de fokus på Dire Straits. Varsågoda, här är klassiken. Som heter Walk of Life. Here comes John to sing all these goldies. Beep out the loon, baby, what I say.
Tribute to Dire Straits. Tack så mycket. Och efter det här så går vi in på finalspelet. Det blir spännande. Och välkomnar personer som står beredda här nere vid finalbordet, nämligen spelaren Hanna Nilsson från Lidingö. Mycket välkommen. Och den goda vännen Ulrika Gellemark. Ja. Det här är ju väldigt spännande, måste jag säga. Vad har du tänkt om du nu vinner mycket? Är det någon dröm du har? Vad vill du göra med pengarna? Nej, jag har ingen dröm. Inga drömmar? Nej. Men det blir bra att vinna dem ändå. Ja. Ja, man kan dela ut dem. Folk blir så glada. 2 miljoner kronor handlar det ju om som ni kan vinna som mest. 100 000 garanterade. Det handlar om högre eller lägre. Får göra en felsägning. Det är korten här och vi börjar på 100 000 kronor och vi börjar, Hanna, med något kort. Vilket? Det där ska vi ta fram. Det är utgångskortet alltså. Och jag ska ta och vända på det så vi får en liten start på det. Då är det en knäckt, en klöverknäckt. Du kan ta fram ytterligare ett kort så får du förutsättningarna när det väl är på plats. Vilket tar du? Det. Där ligger det. Då har du 3 högre och 9 lägre. Vad säger du då? 3 högre, 9 lägre. Lägre. Ja, lägre. Lägre än knäkten för 200 000 kronor. Och visst blir det lägre. Det är bra det här. Och ett nytt kort gärna. Vi tittar bortåt här och där har vi nästkommande kort. Här är 9 högre och 2 lägre. 9 högre. Högre. För 300 000 kronor. Högre än klöver 4. Och det är bra. Det är klöver 7. Och i paljetten, vad tar du nu? Där borta. Förutsättningarna nu, Hanna och Ulrika, är att 6 är högre och 4 är lägre. 6 är högre och 4 är lägre. Högre. Högre än 7:an för 400 000. Och det är en 9. Bravo! Och du har inte gjort felsägningen nu, vilket ju är jättebra. Härnäst då? Det där. Bra, Hanna. Här är 4 högre och 5 lägre. Ja. 4 högre, 5 lägre. Högre. Högre. Högre än 9:an. Det här är ju en chansning.
Aj. Men det är ju bara... du har ju rätt med en felsägning. Så du kan ju ta fram med ett kort och så funderar vi utifrån förutsättningarna när det väl är där. Det tar du. Bra. Nu gäller det här att det är 5 i högre och 3 i lägre. Du har 400 000. Gör du fel här så kommer du ner på 100. Gör du rätt går du upp på 600. Men du kan stanna här om du vill. Då har du dina 400. Ja, då säger vi högre. Då säger vi högre. Du är en gambler. Åh, vad jag hoppas nu att det är högre än 6:an. Nu vänder vi på det. Nej! Nej, du chansade. Men det blir ju under alla omständigheter, vilket är bra, Anna. Det blir ju, Ulrika, det blir 100 000 kronor som jag nu skriver ner här. Och det är ju inte varje dag man vinner det. Så då. Varsågod och grattis. Och tack, Ulrika. Tack. Ja, tack. Har det gått. Ja, tar du det. Vi ska också ta och säga till er att nu kan ni se vem som kommer att få komma hit framöver. Kolla här. Varje vecka spelar vi finalspelet här i Bingolotto. Spelet som kan ge hela 2 miljoner kronor till en lycklig vinnare. Titta på framsidan av lotten. Ni som får komma hit ska ha följande serie och lottnummer: 1577, 44 370, 1574, 32 361, 1578, 58 723. Ja. Vad tråkigt att de fortsatte där. Men det är ju ändå 100 000. Ja, det är 100 000. Men ja. Som smålänning hade jag lagt av det, alltså. Det tror jag att du har gjort. Jag har kanske slutat tidigare kanske. Ja, kanske inte ens kommit hit. Nej. Men man vet aldrig. Nej. Vet du det, eller fått höra från Thomas, att du är väldigt bra på stjärntecken? Oj då, har Thomas berättat det? Ja. Ja, det är bra. Det är, vissa gånger så har jag rätt. Vissa gånger. Då måste man ha känsla för personerna. Har du känsla för mig? Tror du kan säga vilket stjärntecken? Du kan aldrig tvinga du mig. Det går inte. Det måste komma på automatik. Ja. Så kanske framåt... Jag fyllde för en vecka sedan. Nej, men det kanske kommer framåt... 10 minuter innan programmet slutar. Men han fyllde för en vecka sedan. Ja. Fyllde för en vecka sedan? Ja. Vad kan jag vara då? Vad kan du vara? Är du april? Ja, eller mars. Vädur är det, va? Ja, vädur. Det är ju du som kanske... Nej. Den här gubben kan ju inte... Men samtidigt så ska jag ju veta det att du är ju ovanligt bra i TP och kunskapstävlingar, Thomas. Var kommer det ifrån? Jag vet. Alltså, det började faktiskt på 80-talet när det TV Pursuit kom, det här spelet. Då låg faktiskt jag och Thomas Wernersson, blåvitt målvakten, vi bodde i samma rum och så satt vi och spelade spel, de här frågorna, och den som fick flest antal, vi kunde dem utantill till slut, så det där så Wernersson och lärde dem utantill. Du hade ju honom på spåret, och han var ju med och vann där också. Ja, det var han. Och då har han ju fuskat och spelat TP med mig så många gånger, så att han lärde sig ju alla frågorna utantill. Men den här kunskapstörsten då, var kommer den ifrån? Hungern? Men så fort man tittar på TV, man hör något ord man inte förstår, alltså, googlar man ju direkt och kollar vad det betyder. Så att man vill gärna veta vad det handlar om. Man har Tävlar ni någonting? Vi gjorde det för mycket, men nu är det lugnt mellan tävlingar. Men alltså, han lärde sig de där frågorna, så ville han alltid spela TP. Nej. Men för mig berättade han inte att han kunde alla frågorna. Så jag fick stryk där med. Det var ett sådär. Men det finns ju appar. Man kan spela nu också på telefonen. Ja, men så är det ju. Och där låg jag, men du kan också göra så här att du ringer in på jackpot 099-315-80. För det gäller alla som var lott. Okay. För nu ska vi lämna över till nyheterna. Men vi är självklart tillbaka direkt efter nyheterna. Varsågod. Vi ses.
presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna. Bingolotto presenteras av 30.se, vitvaror på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. Ja, här är fullt av aktivitet. En lång ringlande kö har det varit under nyheterna. Alla vill ha autografer utav tvillingarna Ravelli, naturligtvis. Jättetrevligt att ha dem här. Men vi ska ju ta och fortsätta ändå med att berätta om att jackpothjulet, glöm nu inte det, på 099 315 80. Och det är alla med lott det handlar om. Vad gör ni nu för tiden, pojkar? Vad vi gör nu för tiden? Ja, vi har faktiskt gjort något tillsammans igen. Sen 1989, när jag lämnade Blåvitt, så har vi inte gjort någonting riktigt så här ihop som vi gör nu. Så vi har startat ett företag som heter Ravelli. Okej. Okay. Ja, och då har vi tagit fram en kollektion som bara säljs genom skolklasser och föreningar och lag. Men var det roligt? Egna kallningar står Ravelli på. Ja. Vad roligt att... Det är bronsspår i dem. Och så, du vet, jag vet. Göteborg. De här grejerna kan jag. Jag bott i Göteborg för länge. Vad roligt att ni jobbar ihop, tycker jag. Ja. Vet ni det, att tvillingar, och jag läste in det här, lever längre, får högre betyg och begår färre brott? Det är riktigt. Vi har alltid alibi. Ja, de här pojkarna har alltid alibi. Perfekt. När man har gjort någonting så skyller man på brorsan. Ja. Det är oftast jag som har fått göra det. Skylla på honom. Ja. Ja. Nu skyller inte jag på någon, utan nu säger jag att det blir treans bingo. Titta här. Treans bingo består av två spelbrickor som vi spelar på samtidigt. När ett nummer ropas ut duttar vi alltså både på den vänstra brickan och på den högra. Till vänster hittar vi allt från sportutrustning till en weekend i London för två personer. Det kan också bli en valfri resa värd 25 000 kronor. På höger sida hittar vi kontanter i belopp från 100 upp till hela 75 000 kronor. Lycka till! Då kör vi treans bingo. Och då vet ni vad det handlar om vad det gäller vinster. Nu ska ni få kombinationer, bokstäver och siffror. Vi inleder med Bertil 8, enkel 8. Olof 66, sexa, sexa. Niklas 35, trea, femma. Niklas 37, trea, sjua. Ingvar 20, 2-0. Sitter en vinnare till höger i bild där. Hade bingo tidigare. Ja, exakt. Olof 71, 7-a, 1-a. Ingvar 30, 3-0. Gustav 55, 5-a, 5-a. Olof 69, 6-a, 9-a. Gustav 47, 4-a, 7-a. Olof 72, 7-a, 2-a. Niklas 45, 4-a, 5-a.
099 432 32. Niklas 34, 3-4. Bertil 2. En enkel 2. Bertil 13, 1-3. Ingvar 27, 2-7. 099 432 32. Tribute. Orkestern i bild. Gustav 59, 5-9. Ingvar 23, 2-3. Noll 99 432 32. Bertil 9, enkel 9. Creedence-gänget. I baren, de fick bingo. Bertil 14, 1-4. 099 432 32. Olof 63, 6-3. Olof 65, 6-5. Niklas 31, 3-1. Bingo! 099 432 32. Tack så hjärtligt till vårt band också. Jättebra pojkar. Och där fick ingen av grabbarna bingo. Jackpotten fortsätter däremot att öka och öka och nu uppe i 284 000 kronor. Ring 099 315 80 så kan de här pengarna definitivt bli dina. Alla med lott får ringa. Ja, det är ju så här att vi ska göra en liten paus, men sen är vi tillbaka. Tack. Och då ska ni veta att då blir det mellan de här båda herrarna nattduellen. Det är något att se fram emot. Oj, vi syns. Oj, oj. Thomas. Den avslutande avdelningen pockar på uppmärksamhet. De står beredda vid handslaget som är en variant av nattduellen. Men här är det ljust, här är det publik, här är det intensitet. Det här har du varit med om. Ja då. Ja. Och vunnit. För 3 år sedan så var jag med och så vann jag ju alltihopa var jag till slut. Men nu blir det svårare va? Ja, jag låter honom vinna idag, tror jag. Det är jävla skitsnack. Ja, det är det. Visst. Ja, så är det. Typiskt så gjorde han på Mästarnas mästare också. Lika då. Du, ja. Det handlar om först till 2 segrar. Okay. De här lyser ju som ni ser. Jag går och sätter mig i min tävlingsposition. Så okay. Lugnt tillbakalutad. Det har hand om aggregatet och fjärrkontrollen. Nu är det så här att alla 4 lyser. Jag kommer rätt vad det är att släcka en av dem. Och bröderna Ravelli, Andreas och Thomas i en duell. Det här är prestige. Ingen utav de här båda herrarna vill förlora det och övertyga dem. Nu kommer jag när som helst, vilken timma som helst och släcka en utav stavarna. Ja! Andreas har 1-0. Du, ja. Snabb man var. Ja, det är han. Men nu måste du för att det ska bli intensitet och spänning replikera till 1-1. Ja.
titta på en stav, Thomas, så släcker jag den. Nej då, men... Det är enda möjligheten. Rätt vad det är kommer det att hända. Va? Vem tog honom den? Ska vi ha? Va? Thomas, han tog den. Då är det, då är vi framme vid avslutningen i finalen. Ja, det så där gjorde han på Mästarnas mästare med, ja. Vet ni det? Sätt upp dem där igen. Men det är ju sönder då. Nej, den står fel. Nej då. Det, ja. Vi kör en... Nej, men det ju, den funkar ju inte. Nu. Ja. Är ni beredda? Ja. Nu kommer jag att släcka en av dem och det gör jag här. Vem vinner? Andreas vinner. Andreas vinner. Och guldregnet börjar, yes! Över tvillingarna Ravelli. Snabbt. Ja, ja, ja. Det här var... Ja, jag har med mig någon på telefonen. Vem är det? Vem har jag med mig? Det är Birgitta. Är det Birgitta? Var är Birgitta ifrån? Eskilstuna. Åh, det är Smedstaden som har kommit, jaja, fram till oss här i Bingolotto. Ettan eller tvåan, Birgitta? Ettan. En färgfemma är kvar. Vi får se om den ligger där. Där ligger färgfemman. Bravo! Då rullar den in. Birgitta från Eskilstuna inleder med vilken siffra? Nummer tre. Nummer tre vänder vi på med en gång. Inredning 50 000. Bra början. Här efter. Nummer? Nio. Nummer nio. Gå ner ett steg. Där har vi allt till köket, 25 000. Och det var ett nytt försök, självklart. 21. 21 här nere hos mig. Där blir det, nu är det sluttävlat för dig. Vet du vad det är nu, Birgitta? Du kommer att älska mig resten av livet om du inte redan gör det. För här är det 1 miljon! Vilken dag! Ja, otroligt. Vilken kväll du! Ja. Ja. Så är det inte mycket mer man säger. Ha det jättebra och grattis. Ha det gott. Hej då. Tack. Hej. Hej. Jo men, tänk vad kul. Har vi någon ytterligare telefonör med oss? Ja, jag heter Kattie Svensson. Jaha, och är ifrån? Skoghall i Värmland. Åh, vilken härlig dialekt. Och Skoghall, det är cyklisternas paradis. Ja, en bra cykelklubb i Skoghall. Mm. Cyklar du själv, Kattie? Ja, inte nej, så. Inte i några längre, inte i Giro d'Italia. Nej, du, nej. Nu är det tvåan kvar. Här har vi liv i luckan. Då vill jag ha hjälp av Thomas Ravelli. Kom nu, Thomas. Ska jag göra det? Liv i luckan. Här kommer det ner, ser du, tre stycken såna här lådor A, B och C. Och du ska ställa dig under, om du ställer dig den. Det är ingen fara. Det kommer. Nej, nej, nej. Jag lovar dig. Det är totalt ofarligt. Jag känner att du ska göra något dumt med mig nu. Nej, nej, nej. Det gör vi. Nej, jag erkänner inte. Väljer du A, B, eller C? Ja, jag tar B. Du tar B, då får du ställa dig där. Och så ska du fånga det som kommer ner. Aha. Och så säger du ska sluta. Dra i den. Du ska dra jag i den. Jag. Du, jag lovar dig, det är inget farligt. Jag vågar. Men försök att... Jo. Nu ska vi se vad du vinner. Som mest kan det bli 30 000 kronor. Här kommer den. Där var 15 000 kronor. Jaha. Du får rycka i den också och se vad det är. 15 000. Och där borta, där måste du fånga det. Ja! Ja! Det var en mål! Ja, det var en mål. Ingvar! Men det var en livsfarlig grej. Du får fånga den. Ingvar, med. Ja. Så. Kolla, vilken känsla. Oj. Det här är en baggis. Alltså, det blev ju 15 000 till Skoghall. Vi gratulerar och har det jättebra nu i afton.
Och, tack så mycket. Ja, hej på dig. Hej, hej. Nu är det dags för sista minuten. Förra veckan så kunde man ju faktiskt vinna en resa till Gran Canaria för två personer. Vi drog två vinnare. Det var Lennart Andersson som kom ifrån Gräsmark och Karin Rosendahl från Fagersta. Den här veckan handlar det om 3000 kronor. Men vi ska först se vilka det är som får ringa. Det är många. Nu har det blivit dags för sista minuten. Men vilka får ringa? Jo, ni med jämn slutsiffra på lotten. Det är de med jämna. Det är alltså udda, jämn eller alla. Och då handlar det alltså om mat för 3000 kronor. Ja, de är jämn slutsiffra är det alltså som får ringa. Och där är maten inne och Björn Åke är också där. Ser ut som en vanlig helgvagn för Björn Åke. 3000 spänn, alltså ring 099 315 70. Vi drar 10 vinnare. Jämn slutsiffra och 3000 kronor mat. Bravo! Ja, vi vet vi vad det handlar om. Och så får ni ringa in för då kan ni vinna det. Miljonen till skog. Det var ju alldeles, alldeles enastående måste jag säga. Nej, det var inte i skogen. Det var ju 15 000 kronor. Men dessförinnan var det ju miljoner. Ja. Tänk pojkar. Bra där. När ni är ute så blir ni förväxlade, antar jag. Det händer aldrig. De tror aldrig jag har, du har utnyttjat situationen en gång som jag känner till. Ja, en gång kanske i mitt liv. Ja, berätta om den. 92, när Sverige hade EM, så var jag uppe och tittade på Sverige-Danmark. Med 40 kunder hade jag med mig. Kolla matchen och Sverige vann med 1-0. Vi vann med 1-0 mot danskarna. Matchen danskarna fick stryk, de vann ju hela EU. Och så gick ni ut. Så gick vi ut på kolla läget lite som man gör med kunder. Ja, ja. Och så slog vi ner på Café Opera. Ja. 150 meters kö, där kommer man aldrig in, så alla kunderna. Det fixar jag, sa jag. Ja, tar du in oss där så kommer vi att handla resten av vårt liv av dig. Det så kommer det bli så. Jaha, det fixar jag, sa jag. Så jag bara tog med mig dem. Gick en kö bakom mig, rätt igenom bara. Och alla undrar, hur gick det här till? Ja, inte vet jag. Alla trodde jag var Thomas. Alltså, varenda vakt och allt trodde att jag var Thomas. Men jag sa ju ingenting. Så jag bara gick förbi. Det är alldeles och så, ja, så köpte de. Ja, sen du, efter det tidningarna var... hakar väl på det? Ja, att du var ute. Jag var ute och partade. Under EM, det är inte så bra. Nej. Alla trodde det var Thomas som var ute och partade. Ja. Så det var inte så bra kanske. Jag har en present till er. Okay. Ja, jag har gjort ordning det, ser du. Och för jag vet, jo, och den är specialgjord till er. Titta. Ravioli. Här är fantastiskt. Den. Oj. Äkta pasta. Oj. Tack så hemskt mycket. Det står tomatsås, men det skulle väl vara tomatsås. Ja. Men oj. Tack för mycket Göteborgsdurre. Ja, det blir tack det. Tack så jättemycket. Går du äta då? Nej. Nej. Ät inte. Det har du. Men nej. Du och laga mat är inte så okej. Nej, men detta går att äta. Okej. Okay. Ja. Vi ska fram kvällens sista telefonör, för det handlar ju om jackpot-hjulet. Och vem är det då jag har med mig då? Niklas. Niklas? Ja. Ifrån var? Var är du? Kungälv. Vad sa du? Kungälv. Kungälv. Alldeles i närheten är du, Niklas. Ja. Och jag gillar ju alla, men jag gillar väldigt många som är mig nära. Och det är ju du och du är i Kungälv. Ja, 292 000 kronor. Tänk om vi kunde stanna på en av de här jackpotarna. Det är tre stycken möjligheter. Jag gjorde vad jag kunde, får jag säga. 50 000 är väl ändå en bra sak en söndagkväll. Det är inte alls illa det. Du, sköt om det och ha det gott. Tackar så jättemycket. Du, det var ju fint. Vilken härlig kundvagn. Den här alltså innehåller mat för 3 000 kronor. Ring in på den för att... Det är många vinnare som vi ska ha där.
Det här har varit en väldigt gemytlig afton, tycker jag. Tillsammans med två eminenta band från Mariestad. Creedence Tribute och A Tribute to Dire Straits. Och publiken är, och ni framför tv-apparaterna. Och vi ska också säga till er, pojkar, att ni har gjort ett fantastiskt intryck. Ni är två herrar med både innehåll och humor. Tack så mycket. Så att det har varit jätteskoj att träffa er. Tack, ja. Tack så mycket. Och lycka till med företaget framöver. Tack så mycket. Nu ska jag säga det att vi är tillbaka om en vecka. Nästkommande söndag. Och vilka kommer då? Jo, sinnebilden för en folkkär artist. Då kommer Barbro Lillbapp Svensson. Då ska ni titta. God fortsättning på denna afton. Vi syns. Hej då. Presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, 30.se, vitvaror på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland.